Som i finalen möter vinnaren av Kajsa Henneman och Kajsa Rinaldo Persson och Cornelia Lister i match om tredje pris mot förloraren då av Kajsa Henneman och Kajsa Rinaldo Persson. Ser vi Mackan här ta första gamet också mot Filip Bergeri. Bergevis tunga forehand. Kolla den bollen. Ja, han håller ju inte igen trots breakboll. Ser inte ens Mackan i bild. Ser ju bara hur Filip Bergevis tunga spel. Laddad. Ja, riktigt fint av Bergevi. Vilka bollar. Oj, ja, den sitter. Sitter precis där. Det här är topp 5 forehands i tävlingen, Patrik. Ja, definitivt. Det känns otroligt tunga slag. Genberg också. Oj, oj, oj. Tungt spel av Bergevi. Med att förlora en match mot Fanny Östlund tidigare idag. Vann sina två andra. Var vi även på läger, jag och hon tillsammans. Men hon är lite särig när hon kommer fram på volleyn ibland liksom. Det är inte så vanligt med servevolley. Och så har hon väldigt bra serve. Jag fick slå över huvudet. Fed Cup tröja eller? Ja, fick den av Mattias faktiskt. Ja, det ser snyggt. Ser riktigt bra ut. Oj. Ja. Sen går ju matcherna väldigt sent. Mm.
men det är jätteskönt och mexikanska publiken går all in verkligen, så det är väldigt bra stämning hela tiden. Ja, det är lite tvärtom mot Falkenberg. Här får det inte vara mycket publik. De som är på plats är lugna. Matcherna börjar tidigt och det är lite kallare och blåsigare. Men som sagt, ja, vet inte sist jag spelar match mot henne, så det är kul oavsett. Du är klubbkompis med Filip också som spelar nu. Mm. Vi hade ju som sagt, som du sa Alex, Simon Freund här ja. Som var med och kommenterade lite också. Och vi säger att Simon har ju de bästa händerna på herrsidan, så har ju du de bästa händerna på damsidan med variationen och spelförståelse. Här pangas det mest från bakplan i den här matchen. Vilken boll! Ja, verkligen. Oj. Titta! Oj, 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 oj! Titta! Han kan slicea också. Ja, det är mackan är frustrerad. Det är otroligt. Ja, det är ju, han har ju full kontroll på den, Bergvi. Resultat, Patrik. Ja, du har varit och spanat. Spanat lite och vi ser från den andra gruppen herrarna här, så Drago Madaras tar första setet mot Gustav Ström. Oj, kolla det där från Mackan. Ja, delikatess, Patrik. Mackan kör konst, tenniskonst. Och... Oj. En frustrerad Mackan. Ja, jag stoppar också. Ja, oh, han får med sig den, Marcus Eriksson. Det här kommer klippas in, Patrik, i efterhand. Förbundets highlight reel, var så säkra. Ja, det skulle jag säga... Filip spelar bra. Mackan lite uppgivet. Ja, men kolla in den. Får han den, Patrik? Det är lite Nick Byrosvibbar över den. Han i fart. Det är ju hans trademark. Jag tror nog vi inte har sett en sån här hård forehandvinnare av Mackan förut. Man är i alla repriser, det bara lägga ett konto, det är helt gratis. Fan, ytterligare en... Ja, det är ditt game där, ja. Linjeboll där. 5-0. Lagom till frukosten. Tennis. Oj, en stopphåll till! Oj! Han kan ju det här med stopphållar. Att han inte gör det oftare. Gör där, med ett segervrål. Filip Bergvi, klar för final, Patrik. Ja, och vilken Falkenberg match. Sommartour. Vilken match han gör också, Bergvi här. Tappar ett enda game mot Mackan på grus. Riktigt, riktigt bra insats. Ja, kolla in det leendet, Patrik. Ja, han nog... ska vara nöjd. Han ska vara riktigt nöjd, Filip. Han är i final här i den här SM-serien. I Ystad så tog han sig inte vidare från gruppspelet. Vann i Beddinge. Vann i Beddinge, så han är i toppform. Vi ska försöka få honom till studion. En segerintervju här väntar med Filip Bergevi.